När vi testar hjälmar på Folksam så testar vi hjälmen utifrån 5 olika islag. 2 av dem är de som ingår i, för att få en hjälm godkänd på marknaden. Och det är ett rakt islag mot hjälmen. Man mäter hur mycket energi som hjälmen tar upp under islaget. Och det gör vi här uppe och ett islag på sidan av hjälmen. Sen för att spegla mer det som händer när man är med om en cykelolycka, när man har en hastighet och rör sig framåt och träffar ytan med ett snett islag. Då så försöker vi göra det i labbet genom att släppa hjälmen mot ett snett städ och därmed så sätter vi huvudet i rotation. När vi har gjort testerna i testlabbet så använder vi den datan som vi har mätt inne i själva krockdockhuvudet och lägger på en matematisk modell av den mänskliga hjärnan. Och där kan vi då avgöra om man får en hjärnskakning eller inte. Och det är det som vi använder sen som mått. Och då kan vi jämföra om en hjälm klarar sig bra eller inte i de här islagen som vi gör.